Vi hälsar varandra att fira högmässa idag, som är den 12:e söndagen efter trefaldighet. Temat för dagens gudstjänst är friheten i Kristus. Välkomna ni som är här och välkomna ni som följer oss via olika medier. Idag följer vi första årgångens textläsningar och det finns på sidan 1509 i psalmboken. Idag predikar Boel-Marie Lennartsdotter och mässan förrättas av Kerstin Almegård. Och för musiken svarar Eneken Berglund. Dagens kollekt är en stiftskollekt som går till rekrytering till kyrkans vigningstjänst i Karlstads stift. Och jag läser ur kollektcirkuläret. Kyrkan behöver medarbetare. Friheten i Kristus, så lyder den här söndagens tema. Att vi är befriade, älskade, upprättade, det är ett centralt budskap i vår kyrka, till alla människor. Det är ett budskap som ska föras fram av oss alla och till oss alla, till alla besökare, frivilliga, ideella och anställda. Kyrkan behöver både frivilliga och anställda för att föra fram budskapet. Karlstads stift försöker på olika sätt väcka intresse för kyrkan som en framtida arbetsplats. En viktig uppgift är att ge stöd till dem som studerar för att bli medarbetare i kyrkan, oavsett ålder eller bakgrund. Kollekten idag ger möjlighet till stipendier under en lång och kostsam studietid som för många präst- och diakonkandidater blir det nödvändiga stödet för att kunna följa sin kallelse till tjänst i Svenska kyrkan. Vi är därför mycket tacksamma för och i behov av ditt ekonomiska stöd och din förbön för rekryteringsarbetet i Karlstads stift. Och kollekten kan swishas och det finns också möjlighet att lägga kollekten i en korg vid utgången. För att fira gudstjänst på ett coronasäkert sätt får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra då vi går fram till nattvarden och då vi lämnar kyrkan. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att vi har nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvarden under en gestalt. Vi delar endast ut brödet. Våra oblater är glutenfria. Och låt oss nu be. Gud, vi ber om närhet och frihet. Omslut oss med kärlek och befria oss från rädsla. I Jesu namn. Amen.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud är alltings ursprung och mål. Skapar och omsluter världen med nåd. Löftet om förlåtelse bär genom tiderna. Därför ber och bekänner vi. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be. Gud, med hela din skapelse ropar vi efter den frihet som Kristus lovat. Tack för att du låter stumma tala, rätar krökta ryggar och ger oss hälsa och kraft. Befria oss till kropp och själ genom din heliga ande, nu och alltid och i evighet. Amen. Dagens gammaltestamentliga text är hämtad ur Andra Moseboken. Och den handlar, kan man säga, om ett avgörande ögonblick i Moses liv.
Mose har varit förvisad till landet Midjan och nu får han uppdraget att han ska resa tillbaka till Egypten och förkunna Herrens ord. Och Moses är inte alldeles villig att göra detta. Vi läser ifrån andra Mosebokens fjärde kapitel, verserna 10-17. Mose sade: förlåt din tjänare, Herre, men jag har inte ordet i min makt. Det har jag aldrig haft, inte heller sedan du talat till mig. Orden kommer trögt och tveksamt. Herren svarade: vem har gett människan hennes mun? Vem är det som gör henne stum eller döv, seende eller blind? Är det inte jag, Herren? Gå nu, jag ska själv vara med dig när du talar och lära dig vad du ska säga. Men Mose vädjade: Herre, jag ber dig, sänd bud med någon annan, vem du vill. Då blev Herren vred på honom och sade: du har ju din bror Aaron, leviten. Han kan tala, det vet jag. Han är redan på väg för att möta dig och han blir glad att få se dig. Tala med honom och lägg orden i hans mun. Jag ska själv vara med både dig och honom när ni talar och visa er vad ni ska göra. Han ska tala till folket för din räkning, så blir han din mun och du blir hans Gud. Och staven ska du ha i handen, det med den du ska utföra tecknen. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens episteltext är hämtad från Pauli andra brev till de kristna i Korint. Och den är hämtad ur ett kapitel som handlar om det gamla förbundets härlighet och det nya förbundets härlighet. Ett kapitel som visar hur det gamla testamentet och det nya testamentet hänger ihop. Och vi ska läsa nu ifrån Andra Korintierbrevets tredje kapitel, verserna 4-8. En sådan tillit till Gud har jag genom Kristus. Det är inte så
att jag skulle förmå tänka ut något på egen hand, något som kommer från mig. Nej, min förmåga kommer från Gud. Han har gett mig förmågan att vara tjänare åt ett nytt förbund som inte är bokstav utan är ande. Ty bokstaven dödar, men anden ger liv. Redan dödens tjänst, som byggde på bokstäver inhuggna i stentavlor, tillkom under en sådan härlighet att israeliterna måste vända bort blicken från Moses ansikte. Så stark var strålglansen från hans ansikte, fast den snart försvann. Hur mycket större härlighet ska då inte omge andens tjänst? Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan och hör dagens heliga evangelium. Och det är hämtat ur Markus evangeliets 7:e kapitel, verserna 31-37. Jesus lämnade trakten kring Tyros och gick över Sidon till Galileiska sjön i Dekapolisområdet. Där kom det till honom en man som var döv och knappt kunde tala. Och de bad Jesus lägga sin hand på honom. Han tog honom avsides från folket och stack fingrarna i hans öron och spottade och rörde vid hans tunga. Sedan såg han upp mot himlen, andades djupt och sa till honom: Efata, det betyder öppna dig. Med ens öppnades mannens öron och hans tunga löstes och han talade riktigt. Jesus förbjöd dem att berätta om detta för någon. Men ju mer han förbjöd dem, desto ivrigare spred det ut det. Och alla blev överväldigade och sa: allt han har gjort är bra. De döva får han att höra och de stumma att tala. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Efata, öppna dig. Frihet i Kristus är möjligt. Den döve mannens öron öppnades och hans tunga löstes och han talade riktigt. Jesus hjälpte människor då och gör så än idag på olika sätt. Och han löser oss från våra rädslor och låsningar. De kanske finns kvar lite grann, men de får inte makten över oss. Jag tycker om att titta på en del YouTube-filmer med djur som blir räddade. Människor som möter djur och rädda djur ute i naturen, de kommer alltid till mig på något sätt. Jag har väl antagligen tryckt så mycket på sådana bilder så att jag får se sådana filmer. Och en som jag tänkte passa lite för temat idag var en delfin som var helt insnärd i ett nät och som inte kom loss. Och den skulle ju dö om inte någon hjälpte den att komma loss. Och så ser jag ju hur våra liv är. Vi kan vara insnärjda i allt möjligt. Vardagligt, men sånt som blir problem som vi inte kan bli fria på något sätt själva. Men efter ett bra tag så blev den befriad från nätet när en vänlig själ kom och hjälpte och trasslade upp det här och fick vi ta med kniv och lösa upp det. Så att den blev fri och kunde simma ut i friheten fast med skador i det hade köttet eller nätet hade vuxit fram fast i köttet. Så med lite skador så blev den ändå fri. Så filmen blev så en bild för det som sker i vårt inre när vi blir befriade genom Jesus. Får vår frihet i Kristus. Och detta, det är ju kärleken som gör det möjligt. Och Kristus är ju kärleken i mänsklig gestalt. Den fulländade kärleken. Och att möta honom, det är att möta kärleken. Och den befriar oss. Och det är det som är frälsning. Kärleken och ljuset kommer in i våra liv när vi har mött honom. Igår eftermiddag så var jag på ett gammaldags hederligt kafferep som också var en födelsedagsfest för en väninna och kollega. Det var så hjärtligt och kärleksfullt och trivsamt. Och vädret var helt perfekt. Det var bra för att kunna sitta utomhus eftersom man var några stycken. Och när jag skulle gå ut genom trädgården för att åka hem och såg naturen där så fick jag en känsla av frihet och tacksamhet. Det jag såg mig runt om i trädgården och naturen utanför. Och så kom jag att tänka på pilgrimens 7 nyckelord. Frihet, bekymmerslöshet, enkelhet, andlighet, tystnad, långsamhet och delande. Och det kändes som att allt där passade in på den festen eller kafferepet som vi var på. Fast en sak stämde inte, det var enkelheten, för det var otroligt god förtäring. Så otroligt fina bakverk och smörgåstårta och så. Men allt annat var väldigt så där, trivsamt enkelt. Och jag påminns också om första upplevelsen av pilgrimsrörelsen när jag kom ner till Vadstena på Pilgrimscentrum. Och bara känner att det här är ju rätt sätt att leva. Jag kan ge bort allt jag äger och har. Man behöver ju inte mer än detta. Och jag som nyss hade köpt en ny bil och ny lägenhet.
Då efter att ha levt som fattig student i många år så hade jag äntligen börjat få komma upp. Men jag bara kände att det var ju inte det som var det viktiga. Det är klart det är roligt att komma fram med bilen och så, men... Men det var någonting speciellt i detta. Man slipper den där jakten på allt möjligt. Man ska köpa och man ska göra massa saker. Men det var en väldigt fin upplevelse. Och den pilgrimsrörelsen är ju en rörelse mot samhället. Det är i samhället som skadar oss, kan man säga. För det finns mycket gott i samhället. Men det finns ju också sånt som gör att vi upplever väldigt mycket stress och slit och så. Den där stressen med alla 50-11 tusen val vi ska göra jämt. Och alla ljud och ständig uppkoppling. Det blir ett ytligt liv och fångenskap i prylar och shopping. Vi har ju några pilgrimer på väg till Glasgow, det vet ni kanske. Som Hans Kvarnström som kommer härifrån, den prästen, tillsammans med många andra från olika delar i Sverige som vandrar. Och ett stort gäng från Vadstena. Som ska gå dit för att visa på allvaret med miljöförstöringen. Att vi måste göra någonting. Ska dit på det mötet som är där. Och det finns ju förstås många olika orsaker till att det som händer på vår jord. Så det är inte så enkelt att bara säga att det är ett sätt. Och det är bara ett sätt att göra. Men vi får ta till delande, det som också pilgrim är en av nyckelorden. Att vi delar kunskap och erfarenheter. Och lyssna respektfullt på varandra. För vi lär oss ju ingenting om vi bara pratar själva. Utan kunskap är viktigt. Som, det kanske är någon som sitter som är väldigt tyst. Som sitter besitter sån kunskap som är väldigt viktig. Och ibland kan det vara en fråga som blir viktig. Så det behöver ju inte vara det att man bara uttrycker att man vet en sak. Men vi kan stanna upp lite vid pilgrimens nycklar och så bara ha några reflektionsfrågor här till oss själva. Frihet först. Vad är frihet för dig? Och så enkelhet. Vad behöver jag egentligen för att må bra? Kan jag leva enklare så att andra kan må bra? Och så har vi tystnaden, en bristvara. Tar jag mig tid att lyssna inåt? Hur skapar jag stillhet i min vardag? Så har vi bekymmerslöshet. Känn ingen oro och tappa inte modet, sa Jesus. Känner jag tillit till Gud? Och vad är jag tacksam för? Och så kommer vi till långsamhet. Lever jag i den takt jag önskar? Eller är det någon annan som har satt agendan? Och bestämt hur jag ska leva? Och vad längtar jag efter? Andlighet. Vad är andlighet för mig? Och finns det något som är heligt? Ibland känns det som att det suddas ut mer och mer. Man lämnar ut allting med sig själv och allting. Det finns inget som är som vi ska vara rädda om. Jag tänker altaret är lite, åtminstone när det var förr, för då fick ju man knappt komma nära altaret. Men det är lite en symbol för även vårt inre, att det behöver få vara en liten plats längst in som det är frid och ro som man får ha i fred. Och så har vi delande. Vad kan du dela med dig av? Och det kan ju vara av sig själv på något sätt, eller saker, eller att man tankar överhuvudtaget. Det kan vara många olika saker. Och vad önskar du ta emot?
denna söndag med det här temat känns lite speciellt för mig. För det var en sån här, nu blir det lite personligt då, men kort. För många år sedan, säg 35-40 sådär, så jag var väldigt ny i min tro på Gud. Och var på en helt vanlig gudstjänst, det var ute i Alster här. Och det var sång och musik, texter, bön och sådär vidare. Och då var det någon som läste en text, bara rätt upp och ner, ingenting speciellt. Och plötsligt, det var då det hände, så bara, wow, jag förstod att texten var inte bara någonting som hände för 2000 år sedan. Det här, om det var evangeliet eller episten, jag vet inte vilket det var. Kommer jag inte ihåg. Men det här handlar ju om mitt liv. Det var något mycket djupare. Och naturligtvis inte mitt liv utan alla människors liv. Och det är väl där som det här kom in som vi hörde förut med texten att i episten. Att det var skillnad på ande, bokstav och ande. Så det var den som var i texten, att det hände någonting där. Anden kanske hjälpte mig där och få det där djupet i texten som också finns i de här bibelberättelserna. Så det gick helt klart upp ett ljus. Så ja, och det blev ju, livet blev ju väldigt spännande sen. För det blev tydligare och klarare. Och jag behövde inte springa ut och aktivera mig. Jag behövde springa ut och shoppa eller ut på resa eller någonting, för ut på äventyr. För jag upplevde en inre spännande resa som blev väldigt speciell. Och jag tyckte alltid jag hade varit med om något, även om det inte hade hänt någonting. Så det var väldigt fint att få uppleva den här svängningen att den som söker, han finner verkligen. Det finns en mening med våra liv. Och vi förklarar ofta på lite olika sätt. En resa med mål att komma till Gud. Att bli allt mer lika Kristus. Att bli hela människor. Fyllda av kärlek. Förklaringar kan se olika ut. Och frågorna är många om livet och dess mening. Men de får vi leva med. För visste vi allt så lyckades vi förstöra det antagligen. Det låter lite pessimistiskt, men ibland så kan jag tycka att det finns så mycket fint som skapas och sen använder det alltid någon det till något negativt. Men på vägen framåt i livet så kan vi jobba på vår tillit till Gud. Det är befriande att leva i tillit. Frihet i Kristus är ett kärleksfullt liv. Vi ställde ju frågan förut, vad är frihet för dig? Och jag tror att väldigt många säger pengar och rikedom. Tänk vad skönt att slippa bekymra sig om saker och ting. Och så är det ju naturligtvis. Men ibland så kan det bli lite för mycket att man ska göra som man vill och tycker att man har rätt att göra lite väl många saker som kanske skadar andra. Men samtidigt så vet vi ju att det ger ju inte lycka på djupet. För det finns många som har allt, men som genom sin rikedom och genom sin rikedom kan skaffa sig allt. Och mer egendom och rör sig i kretsar där allt är fint och lugnt och tjusigt och så. Men bland dem finns också djupt olyckliga människor. Som till och med överväger att ta sitt liv och till och med gör det. Så det är inte den enda lyckan. Det känns som att det saknas ändå någonting. Det finns ett djup som vi saknar. Är det så att det finns risk att man blir blasé om man har det för bra? Man har ingenting att kämpa för riktigt. Och så kan det bli så. För man kan ju undra,
varför använder man droger när man liksom, livet är bra, och man hör hur många familjer med barn som så kallade partydroger då, som ska, det låter lite tjusigare då, men de kanske inte har tänkt på konsekvenserna. Man gynnar ju de kriminella nätverken som förstör vårt samhälle, som skapar rädsla och korruptionen, och den växer. Och tänker lite så där, kanske fromt, då kan man väl se vad Jesus gjorde, då blir livet spännande. Han ägnade sig åt att hjälpa människor, och då kan man få vara med om väldigt mycket. Och det han förmedlar till oss människor är att vi ska älska varandra. Sprida kärlek, omtanke, förlåtelse. Och så de 10 budorden kan man också ta upp, att många kanske tänker, nej, usch vad tråkigt, de där budorden som bara är krav. Man får inte göra det, man får inte göra det. Men vi kan ju vända på det, att det är en hjälp. För det är väl ingen som mår bra av att döda någon, eller håna andra, eller prata ont om andra människor. Eller stjäla, det brukar alltid sluta dåligt. Eller också får man dåligt samvete förhoppningsvis. Och det är inte roligt att vara avundsjuk heller. Så budorden kan man faktiskt se som något gott. Och vila behöver vi också göra på det, på så att vi får vila och reflektera över våra liv. Vända oss till Gud. Och att sätta Gud främst är ju också på något sätt att sätta kärleken över allting. Det är det viktigaste vi kan göra. Nu ska vi se, nu är slutet, jag har försvunnit. Det var väl tur där, och så får jag sluta. Ja, så är det med mig ibland. Men ja, det var tråkigt. Men det jag kan säga då, att ljuset kommer in i våra liv när vi har mött honom. Så det är bara den uppmuntran att Jesus älskar dig och mig och alla människor. Vi får komma till honom, han stöter inte bort oss. Han vill bara allt gott. Så det är bara att söka honom så mycket man kan. Och så blir livet fullt av glädje och äventyr, vågar jag säga. Amen. Då får vi stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Låt oss be kyrkans förbön. Gud, du som är nära alla som ropar, alla som av hjärtat ropar till dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för alla som plågas av fångenskap och förtryck. Vi ber för alla politiska fångar. Ge världen rättvisa och goda ledare som vågar möta motstånd utan att ta till onda medel. Vi bär fram alla barn som behöver behandlas illa. Vi ber för alla vars nära relationer blivit till fångenskap. Gud, vi ber om kärlek och respekt. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vår sårade värld, för områden som drabbats av katastrofer. Idag särskilt för Haiti. För länder som drabbats av stridigheter. Idag särskilt för Afghanistan. Kom med din goda kraft och hjälp oss, Gud. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för kyrkan och för vår församling. Hjälp oss bygga en församling med öppen och välkomnande anda. Bevara oss från att skapa former för gemenskap som begränsar och stänger in. Idag ber vi också för rekryteringen av nya medarbetare i vigningstjänsten. Gud, kalla trogna arbetare till din kyrka. Vi ber också för den världsvida kyrkan. Och med andra kyrkor i Borgogemenskapen ber vi idag särskilt för den evangelisk-lutherska kyrkan i Finland, Diocese of Espoo och biskop Kaisa-Marie Hintikka. Och för den skotska episkopala kyrkan, Diocese of Edinburgh, biskop John Arms. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för de som döpts i vår församling. För Iben, Saga, Melker, Alva, Lias. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Tack Gud för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Per-Olof och Cecilia som ingår äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Lars-Erik Eriksson avliden i en ålder av 88 år, 8 månader och 23 dagar. Valborg Margareta Gran, 93 år, 7 månader och 25 dagar. Lars-Peter Hultman, 65 år, 9 månader och 20 dagar. Ulla Britta Johansson, 83 år, 1 månad och 4 dagar. Tack för allt de fått betyda och ge. Thank you.
tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för oss själva och de som står oss nära. Och vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Kom och var hos oss. Låt friheten hos dig bli levande för oss. Tack för att vi är fria att vara oss själva hos dig. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen. And
som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Ja, lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör det till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är ett gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er.
Som det har blivit under pandemin tar vi emot Kristus under brödets gestalt. Välkomna, allt är förberett. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar nattvarden också dela kärlek och lidande. Hjälp oss vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus, nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er.
och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.